Den 22 november presenterades årets julklapp, som i år blev VR-glasögon. Samma dag sattes årets julgran upp på Stora torget i Karlstad. Reser granen här i bakgrunden. Var hittade ni den till att börja med? Vi hittade den i Forshaga den här gången. Varför valde ni just den här? Ja, vi tyckte att den var väldigt fin och uppfyllde de krav vi hade satt upp. Den var bra i höjd och bred och fin och hade ett jämnt grenverk och var tät. Hur stor är den? Ja, vi har kommit fram till att den är ungefär 18 meter hög. Och den väger 7 ton. Så det är en rejäl gran. Vet ni hur gammal den är också? Nej, inte riktigt. Men den är bra gammal i alla fall. Det är den. För det märker man på det här kraftiga grenverket som den har i alla fall. Hur stor är granen jämfört med de tidigare granarna som har varit på torget? Ja, granen som vi hade förra året var väldigt stor också. Så det här är något liknande. Kanske att den i fjol var något bredare i alla fall. Men ungefär lika stor som i fjol, det är det nog. Så vad är det som kommer hända nu då? Ja, nu har de ju fäst vajern i granen här och ska resa den upp. Och sen sänka ner den i julgransfoten och spänna fast den då. Blir det belysning och sånt idag också? Nej, jag tror inte belysningen kommer upp idag. Men den kommer upp här senare i veckan i alla fall då. Så allting ska ju vara klart till skyltsöndagen och första advent. Så presenterades årets julklapp. Vet du vad det blev? Inte en aning. VR-glasögon. Vet du vad det är för något? Nej. Ja, det har väl med något 3D eller någonting sånt. Gissar jag. Jag vet inte. Precis. Det är glasögon som gör att man kan uppleva en virtuell verklighet. Ja. Är det någonting som du skulle vilja ha i julklapp? Nej. Inte alls. Skulle du kunna ge bort det till någon? Jag vet inte. Jag vet inte någon som skulle önska sig sånt. Så nej, jag tror inte det faktiskt. Vad tycker du skulle vara ett årets julklapp? Oj, svårt. Det finns så mycket så det är för mycket faktiskt egentligen. Så jag har inga förslag där. De presenterade årets julklapp i morse. Vet du vad det är för någonting? Det borde jag ju veta för jag hörde det. Men jag tror jag glömt bort det. Jag kommer inte ihåg vad det var för någonting. Glasögon som gör att man kan uppleva en virtuell verklighet. Är det någonting du skulle vilja ha? Nej, det tror jag inte. Skulle du kunna ge bort det till någon annan? Nej, jag tror inte att det är någon som är intresserad utav mina. Vad tycker du skulle vara ett årets julklapp? Ja, kanske någon högtalare eller något.